Varmt välkommen till Studentafton, Sverigedemokraternas partiledare Jimmy också. Tack så hemskt mycket. Vi befinner oss i studentstaden Lund och du har ju själv studerat här. Berätta kort om ditt bästa Lundaminne. Ja, men det måste nog ändå vara valborgsfirandet, tänker jag, i botaniska och allt runt omkring det. Och så, det är väl det man minns mest. Nu är det, det är över 20 år sedan jag började här, så det är länge sedan. Vilken nation var du med i? Bra fråga. Lunds nation, tror jag. Mm. Ja, så var det. Varför gör man en korvresa? Korven förenar. Mat förenar människor, men framförallt korven, för den har ju två ändar. Jag råkar ha en korvmakare i staben, så att vi bestämde oss för att vi åker runt och bjuder på korv och pratar med folk. Jimmy, det finns en video med dig och den tidigare partikollegan Peter Lundgren. Och vi är väldigt många som undrar vems idé den här stora chipsskålen på bordet var. Det är vår kommunikationsavdelning. Den här chipsskålen har följt med i, det är mer av ett internskämt, men det är väldigt många som pratar om den. Men det är den och så är det en bäver som brukar följa med i olika sammanhang. Och ingen har riktigt kunnat förklara varför, men de hänger med bara. Vi är nyfikna på vilken politisk rival som du är mest imponerad av. Jag får ofta den frågan. Alltså det är på olika plan, såklart. Men jag tycker att partiledarkretsen vi har idag är ganska vass generellt. Nu är vi ju ganska få män kvar i den, på gott och ont, om man säger det då. Men jag är ganska imponerad av dem allihop faktiskt. Vad är det första du hade gjort om du blev statsminister? Oj, det allra första jag hade gjort. Jag hade nog försökt göra någonting åt rättsväsendet och trygghetsfrågorna. Sen exakt vad man hinner med att göra direkt, det är svårt att svara på. Men det är de frågorna jag hade fokuserat på. Vänligen betygsätt talmannens fika. Ja, men det är nog en 5 av 5. Även om jag själv, jag har nog aldrig ätit en kaka där faktiskt. Jag brukar hålla mig borta från det här onödiga fikat så gott. Men kaffet är väldigt gott i alla fall, det vet jag. Vad tycker du om Greta Thunberg? En engagerad ung dam, får man väl säga nu. Och det är bra, fler unga borde engagera sig. Sen tror jag inte att vi är helt överens om så mycket. Men det är alltid bra med människor som engagerar sig. Hur går det för ditt band Bedårande barn? Ganska länge sedan jag var engagerad där faktiskt. Jag tror vi hade någon spelning för sådär 2,5 år sedan. Snart 3 år sedan, tror jag. Men det rullar säkert på Spotify och sådär. Men jag är inte jätteengagerad just nu. Jimmy Åkesson, det är ett halvår kvar till riksdagsval. Berätta kort, varför ska man lägga sin röst på Sverigedemokraterna i valet? Jag hävdar att vi är det parti i riksdagen som har sett många av de här problemen vi har komma, medan andra har varit naiva. Och det tycker jag stärker vår trovärdighet och jag tycker att vi förtjänar en chans. Och tycker man att vi är dåliga efter 4 år, då kan man rösta på något annat och byta ut oss. Och det är det som är förtjusningen med demokrati. Tack snälla för ditt deltagande. Tack så mycket.